igen! Jag kommer igen du, förresten med. Ja, jag orkar inte. Åh, gud. Alltså, jag undrar vem som brösar mest, Linda. Det är inte jag i alla fall. Titta, fräck. Jeanette, är du ju. Där är min bil. Va? Där är ju du. Älgen. Kan man göra choklad utan man ser det? Mamma, åh, fy fan! Åh, fy fan, vi pratar med en älg. Vi pratar med en älg. Åh, fy fan. Det var du vet vad det känns. Jag ska åka skidor på tisdag. På Vad Hästra. tråkigt. Nej, på Hästra. Jag kan inte svänga. Jag kan inte stanna. Så lurar han upp mig i svarta backen. Det är ju brantlaste. Så körde över en gubbe störtlopp och rakt in i granen. Det hade man nästan velat sett. Som testar för det. Vad fan har du min telefon? Vad gjorde man? Inte. Nej, jag är inget bra på skidor. Så jag svarar inte precis och därför jag inte. Det får du inte. Begravning är så på stöd utan fler. Och jag vill ha tulpaner och inga rosor. Fide på fikt och tulpaner. Nej, jag vill ha... Prata med Fide, han fixar allt. Jag vill ha, Han vad kan heter fixa det? salt. Liljor. Liljorkoraller. Var det din nästa? Fide, vi ska betala hennes begravning. Luren till mig. Vad går det? Jeanette, kan du... Ah! Jävlar nästa. Ge mig det! Stoppa ner med rövhålet. Nej, för jävlar. Jag ska göra det, jag får det. Då blir det där. Nej, vänta. Johan, då kanske det luktar gott. Du ska inte göra något som gör snösmål. Va? Aj, min arm! Håll i röven. Ta Fide som... Jag får det på det. Det luktar rövsvett. Men har ni varit nära till Björn efter en dag på jobbet? Hur känner ni med det känns? Ja, det borde väl du veta. Har du bild på? Vadå Björn? Gick kvar lite då? Ja. Vad är det? Sluta bredvid. Fansam GTA. Titta här. Ser du här byxorna? Ja. Det var nya kläder. Vad är det? Men kolla här. Har du gått ner i vikt? Ja, vad är det? Har du gått ner i vikt? Har du gått ner i vikt? Jag var glad att du går ner dit. Du vill inte gå upp. Grabbar, flickor. Du sitter med fötterna på bordet. Kom igen. Har du fötterna på bordet hemma? Nej. Det är en klumpig jävel. Det är knappt in hemma. Ja, ja. Det är på dåligt länge har det där. Nej, men jag kan tänka mig. Det är en bild på gamla vänner. Ja, jag börjar faktiskt längta till det. Fide, vad sa Vilka ska du köra med till Björn? Fide. Vilka ska du köra med till Björn? Vilka? Är det en... Vad är det? Tage? Ja, en Tage. Sådär. Kolla!
Från ett sms från M och I. M och I. Mm. Sa han det? Sa han? Påminner han om Näsby? Va? Vad står han? Påminner han om Näsby? Näsby? Fan, är det? Ja, det är tack för dig. Nej. Alltså, hallå. Alltså, Ska hända jag vill inte filma din jävla röv. God morgon! Bara så vet jag filmar de senaste 5 minuterna. Massa folk. Vilka snusprilla i huvudet! Nej! Jag ska hälsa på Nassa. Nassa. Filmning. Va? Åh nej. Jag är inte Vet så jag vulgär. inte. Jag vet inte om han ska hända. Den 16 jag har bild när du har däckat. Filmar han. Han filmar, ja. Han filmar. Jag tog